Bombhot mot centrala Göteborg. Två personer har anhållits, men polisen lägger locket på. Nu är den här igen. Läkarna varnar för Hongkong-influensan. Och i Kalifornien går invånarna till val för rätten att röka marijuana. God kväll och välkomna till Rapport. Ja, läget efter bombhotet mot centrala Göteborg är fortfarande oklart. Flera personer greps idag för inblandning i bombhotet och två av dem har anhållits misstänkta för förberedelse till terrorbrott. Men trots det säger polisen att bombhotet fortfarande kvarstår. Jag kan inte kommentera antalet, åldrar, bakgrund eller någonting överhuvudtaget av hänsyn till utredningen. Vi kan alltså inte utesluta fler gripanden. Det finns inga fler gripanden planerade idag. Men utredningen kan svälla och det kan bli fler gripanden i ett senare skede. Efter att de gripna personerna förhörts under dagen så anhölls två av dem misstänkta för förberedelse till terrorbrott. De andra gripna släpptes men kan fortfarande vara intressanta för utredningen. Från polisen vill man inte utesluta att en bomb kan explodera under kvällen. Vi har inte blåst faran över, men samtidigt har vi inte spärrat av några områden och vi avråder ingen från att besöka City eller Nordstan. De skulle ju inte gå ut och varna om de inte trodde att det skulle kunna hända någonting. Ja, men ändå säger de att man ändå inte ska låta bli att åka till stan. Hur tolkar du det? Det är lite dubbla budskap. Och det är hon inte ensam om att tycka. En expert som Rapport talat med säger att den tvetydiga informationen från polisen är omöjlig att bedöma. Polisen i Västra Götaland får experthjälp av säkerhetspolisen Säpo och det finns en mängd oklarheter kring hotbilden. Inget motiv, inget konkret, inget objekt, ingen tidpunkt, ingenting. Vi vet egentligen inte hur det skulle sluta, utan vi vill upplysa allmänheten om att det fanns ett hot så att man inte idag då skulle reagera på alla dessa poliser i centrum och det skulle uppstå spekulationer. Utrikes nu.